blockgrunn är vidla trycka framtiden. Hade en parst att trycka framtiden så det här var låten och trycka välfärden för. Men så vi hittar efter halvför i boskapen. Så hon hittar efter falskaväxter som tar sig med igen. Det fäknas om att falskaväxter är löten. Men hittar vi ordentligt töln så syns vi att talet för föreningar inkring 40 år. Till mycket vi 1620 senast 5 år. Talet för kvinnor i borafören aldrig mycket 504 tror schema 3 år. Det är det stora trubbelage. Och det måste gärna att vi så att föreningarna välja att vara i förr. Och det är helt då glöms jag blockgrunn kan bjärka till dömes. Det är vi till jobba till lötna. Ja, börja så hittar ett lönar utjaldning för förr. Och i 2019 har lönar utjaldningarna 44% av boskapen. Och i det är det bara 43%. Det är så att stora rydgedöm så det finns ju. Det är bara kommit till den fall. Med pedagogeren och fläkakvinnan och han som sitter i kassan kjøssatykken ikke finner part av sin växande rydgedöm. Och det må hun få ut til alle føringer. Så skal vi minka om skatten. Minka om skatten til lakri og mientøkken, til det lattere til patnafamilien vi er i førjen, og til det lattere til støkken oppi alder. Men landsforskjøren fortsatt har sagt at det blir til å lakke inntøkkene til som vi laune inntøkken. Det blir vi alltid. Vi har sagt at man annet kan selge en part at det mye tilførsel finnes, da pengene skal innføre bøyløys til latta til alle familiene i førjen. Heromframt så må vi gjøre noen ræfestinger av utdragslesøyene. Här står som med andra om att vi måste upprätta utbyggning för jorden. Bäget att det kommer till handaliga uppbyggningar och bokliga uppbyggningar så att vi ger de unga attalien möjligheter vid det här point så måste vi ösna ge dem lässtory på. Nu snackar Jörgen Niklasson om bostad. Bostad är ju en huvudspassator. Men det klarar inte att bygga lässtory på.